Tjoflöjt! Idag är det måndag. I alla fall, nu jävlar. Nu ska vi kolla på en gammal video och jag tänker att vi ska kolla på... Den här videon heter träningsblogg, frågetecken. Den här gjorde jag för ett år sedan, men det känns inte som att det borde vara möjligt. What the fuck? Det känns ju som att det här är mycket längre sedan. 29 september 2013, det var för fan inte ett år sedan, va? YouTube, är ni med på svängarna eller? Let's do this. Hallå, idag mina kära små damer och herrar, ska vi prata om en grej? Du, hörni, jag för det första vill jag säga, jag vet att jag ser på mig. Jag har skrivit i bloggen att jag inte ska ha det, men nu har jag blogg på mig, eller? Alltså för det första. What? Kan vi bara snacka om my appearance? Alltså jag tror ärligt talat att det var, hade varit bättre om jag inte hade haft smink på mig. Cause girl, did someone poop in your face? For those eyebrows though, det är ingenting att hantera. Det går inte ens. Alltså mardrömmarna kommer bara rulla på som det ska. Det går bra nu. Har jag smink på mig för att jag gör en vlogg? För att annars hade ni typ så här jämfört mig med en typ mögelig pizza eller någonting. Jag har liksom jävla hudproblem, jag typ finnar och... Du har väl inga finnar? Jag ser inga finnar! Jag har dem där! Nej, fan, jag kan passa! Fitt gegg med ost på! Nej! Nu känner jag att jag vill vara lite charmig och grejen är att om ni skulle titta på mig medan jag har finnar skulle det bli... Kan du inte bara sluta prata? Ja, jag känner så nu faktiskt när man tittar på mig. Alltså titta, alltså bra face! I'm bringing sexy back. Det är inte vilket stark självförtroende de har. Ja, men jag sa i alla fall att jag skulle använda det vid olika tre. Jag tänkte typ bort det på en gång efter det här. Så att okej, men det var det jag skulle säga. Och sen för andra vill jag säga, förlåt för att jag inte vloggat på ett tag. Det är att min pojkvän har flyttat. Och jag tänkte att jag skulle klia min näsan samtidigt. Det är jättetrevligt. Det är så här, min pojkvän har flyttat från ett hus till en lägenhet här nära. Och det har varit så mycket typ krångel och mycket flytt och mycket... Bök helt enkelt. Så det är därför jag inte vloggat, men nu är jag här igen. För det första så måste jag ta upp en jätterolig grej. Jag fick en fråga på Ask häromdagen som var så jävla konstig. Jag tyckte det var så, alltså jag skojar inte. Jag läste om den här frågan till 3 gånger. För jag var inte säker på om man var seriös. Eller liksom jag vet inte om jag fattade frågan eller om jag läste fel. Men nej, jag läste inte fel. Så här lyder frågan. Det är 3 frågor. Visst är du en träningsblogg? What? Jag orkar inte. Va? Alltså får jag bara fråga er där ute? Och du som skrev det här. Har du läst min blogg? Har du sett mina vloggar? Om du inte har det så ska du vara jävligt lycklig för det. Alltså jävlar. Ja, om det är någonting jag inte ska göra så är det driva bloggar. För att ja, typ såhär ett inlägg per halvår bara. Fy fan vad aktivt. Så om ni undrar vad som hände med den bloggen. Jag käkade upp den, bajsade ut den och spolade ner den i toaletten. Är det någonstans som att jag är en träningsblogg? För det första så vill jag bara säga så här. Är du en träningsblogg? Är du en blogg? Vad hände med den svenska grammatik? Är du en träningsblogg? För det första, det heter väl har du en träningsblogg? Eller är det jag som har fel nu? Eller vadå? Typ tysken talar, jag kan svenska. Men jag får svara på din fråga är... Oh my god! What? Jag frågar er, och för att fråga du som skrev det här. I så fall så vill jag säga, ursäkta extremt mycket, men då har du verkligen missuppfattat hela min grej med det här. Hur misslyckad är jag egentligen? Om detta har framstått att vara en träningsblogg, då är jag verkligen misslyckad som bloggare och vloggerska. Då lägger jag ner. Jag är en träningsblogg. För det första, i några videos tidigare så nämnde jag hur extremt mycket jag hatar sport. Det finns inte på kartan att jag skulle få för mig att bara så här är för att få bättre form. Oh yeah, work it girls, work it for the manpower. Jag säger work it girls och sen work it for the manpower. Vad fan är feminismen i det här, va? OMT hela dagen, det här är vad man får, det här är vad man får. Vad gör du då? Vad gör du? Sitter du hemma eller? Fy fan, jävla sopa! En hel dag på Sats. Tränat 6 olika maskiner, hashtag duktig. How about hashtag... Bajsface! Alltså jag stör mig på det som bara såhär, jag har tränat idag. Jag har tränat bara så du vet det. Okej, vill du veta hur mycket jag bryr mig?
typ sådär mycket. Alltså, svaret på din fråga, kära vän. Nej, jag är inte en träningsblogg. Sen kommer det följdfrågor som jag antar är typ så här. Har du träning att göra också? Föredrar du vassel eller kasiprotein? Du tror på riktigt att jag skulle förstå överhuvudtaget vad du menar nu? What? För det första, vad fan är? Nu kanske jag är helt dum i huvudet och bara typ så blond förklarar mig själv, men vad är vassel och kasiprotein? Antar att det har någonting med träning att göra. Och sen träningspulver, vad nu är jag duktig, ja, jag får in mig protein när jag äter i mat typ så här. Men då är det liksom som att han har förutsatt. Och bara så här, han har tagit in att det här är verkligen en träningsblogg. Och hon är en träningsmänniska och hon håller på med sånt här. Hon har, han har verkligen uppfattat mig som sån. Hur i helvete har det här kommit fram? Alltså hur i fan har han uppfattat det så här, eller hon, eller vad fan det är? Sen kommer det en till följdfråga som jag överhuvudtaget heller fattar bara. Rent allmänt liksom, om det är första gången man köper. Va? Första gången man, vad då? Vad pratar du om? Köper. Antingen så har han typ, eller hon har skrivit fel på köper. Eller så är det faktiskt ett ord som heter köper, som jag inte har en jävla aning om vad det är för någonting eller vad det betyder. Och vilket också betyder att det förmodligen är en träningsgrej. Alltså du snälla människa, hur verkar det som att jag är en träningsperson? Hur verkar det som att min blogg är en träningsblogg? Hur har det här... Alltså jag förstår inte grejen, jag förstår inte. Är det någon annan som har uppfattat min blogg, eller vloggar som träning, så bara är en träningsblogg? Nej, alltså verkligen inte. Verkligen inte. Förutom att jag typ gjort en vlogg som han med podden som jag gör. Det är en, men sen så... Och då bara sammade han eller hon sammanfattade det som att hela min blogg var en träning. Eller, va? Alltså på riktigt, hur har du liksom... Hur har du dragit den här slutsatsen? Jo, men jag står ju här varje dag i mitt badrum och bara Shape up, you gotta pump that up. You gotta pump your muscles up, because then you get a good health. Jag förstår inte det igen, snälla förklara för mig. Jag blir ledsen nu. Alltså nej. Ja, men det var typ det som jag hade att säga om det. Ja, ni vet inte att dela videon, om ni kan visa det för mig, era vänner. Bara kolla på den här idioten på YouTube som tror att det är någonting. Likea den här, likea. Ska ni gilla den här? Ja, jag vet inte om du kanske missade det absolut sista nu, men jag typ körde hejdå-sången och bara var allmänt ful. Det här var skitlänge sedan i och för sig då, men alltså det var verkligen ett mysterium. Varför skulle någon någonsin få för sig att jag håller på med träning? Om jag någon gång skulle typ säga till någon bara, ja, jag var på gymmet, då skulle folk tro att jag var sjuk eller någonting. Vem är du? That's just bullshit, man! Glöm inte att följa mig på Instagram, och glöm inte att följa mig på Periscope. Så på Instagram och Periscope, och vad är det mer? Snap story, just det. Så hörs vi snart igen! Hej då, vi ses! Säg farväl gott!